Nej, du får säga ja. Jo. Gud förmiddag. Klockan är 7:30, 8:30, 9:30 alldeles sex. Jag måste ha öppet. Jag är lite överansträngd. Så jag måste sitta i kallt. Men jag tycker faktiskt att det är skönt. Så gör mig liksom ingenting. Jag tog inte på några naglar igår. Jag gjorde faktiskt inte det. Alltså, ja. Jag känner inte mig febrig. Jag är bara alltså, överansträngd. Och då blir jag... När kroppen varm. Om det hade varit så att jag hade kunnat ringa och fråga kan jag komma imorgon istället på grund av situation, så hade jag gjort det. Nu sitter jag väldigt långt för men jag orkar inte hoppa in. Jag har bara tagit polisen idag. Faktiskt. Men det enda sköna är att det är fläkt direkt på en. Faktiskt. Så att ja, det är nog det skönaste. Oh, jag ska streama den också. Eller streama. Min kofta. Jag ska bara... Jag kanske får ta med fläkten. Jag har ingen... tänka. Jag vill kanske ta och hämta den. Jag har en fläkt bakom mig som är upppackad. Jag har en fläkt i... vad heter det? I förrådet också. Som är bara att ta. Den är upppackad. Den så random. 15 minuter. Halv. Perfekt. Sätter vi om den. Så när den vibrerar igen så... Ska jag klara mig. Här inne. Jag tog tempen igen och då hade jag suttit i fläkten en stund i köket. Då från att den... det var 37,8. Så liksom... Men jag får inte gå över 38. Jag får absolut inte gå över 38. Bland annat därför jag gör så här. Och jag skulle nästan behöva lägga mig i soffan när jag kommer hem sen efter jag har duschat. Faktiskt. Jag vet inte när jag är hemma igen. Jag har så svårt för att räkna ut tid. De skriver bara när jag ska vara på sjukhuset, inte när jag lämnar. Så det måste man räkna ut själv när man ska liksom göra det. Men jag tycker det är jättesvårt. Alltså jag tycker faktiskt det är skitsvårt. Jag kan säga att jag ska vara där 2,5 timme. Från det jag ska vara där. Men. Om de är försenade med en kvart. Jag vet inte. Allt kan ju hända. Och det är ju liksom inte mitt fel, men om det är så att de väntar ju inte i all evighet, och det förstår jag också. Men det är ju liksom inte mitt fel, det vet ju säkert om, men liksom, ja. Så jag vill se hur jag reagerar på medicinen idag. Nu när jag är så överanstängd. Så liksom, jag hoppas att det går bra. Vi kan ju få en allergisk reaktion nu när jag är så att kroppen är inte i mod till att ta mig åt någonting. Jag bara... Här är ju öppnat. Vad var det med? Jag ska ta mina tabletter. Jag har förberett. När jag har klätt mig så ska jag fylla... Jag har lagt mina 12 tabletter som ska lösas upp i vatten. Bara lite precis.
den som jag sputtade och hade mig och fräste till sist jag tog den. Jag tog inte förra gången, jag tog bara tabletter. Jag tog inte den här i shotten. Och då... Jag ska ta min astma-medicin. Den ska med också. Så tar vi också så nya öl. Den skulle man skaka. Där. Och puffa. Så fula de här. Jag vill ha en sån som man klickar så och drar in. Det ser ut som någonting helt annat egentligen. Men den ska alltså ner i midjeväskan. Jag ska hälla så ut den andra faktiskt idag. Helst innan jag ska logga in. Så jag har den redan. Så jag ska kunna vara där kvart i. Så jag har 5 minuter på apoteket. Och 10 minuter i kassan. Och den går jag bara direkt in. Jag hoppas att jag kan gå det hållet. När... Min kurator, de lägger ju om golv inne hos henne. Hon ringde ju igår. Så, och jag hoppas inte jag får... värmepåslag där inne. Det är ju ingen speciell fläktig heller i det, de rummen med sängarna. Jag behöver kylan idag. Det kanske blir bättre när jag kommer ut för frisk luft. Alltså liksom så här. Ja, mitt hår. Jag har haft en helvetesnatt. Somnade nu inte förrän 4-5. Så jag är ju verkligen på bristningsgränsen. Jag har inte beställt någon bil heller hem. Jag skulle nog kanske behöva göra det idag. Men jag vill gå hem också för att det är bra. För jag behöver inte springa hem. Jag ska kolla vädret faktiskt, bara för att... Det ska börja regna 10:00 och regna hela jävla dagen. Så det kan bli bussen hem idag. Men då tar jag bara en biljett på en timme. Och det, jag ska inte inom stan. Inte alls. Så det är ju lugnt och där är ju buss. Det är inte alls där jag busspengar alls. Det kanske jag måste få, men det får jag över det sen. Jag har bara fått över pengar till försäkringskassan. Vad fick jag det från? Apoteket idag. Den tiden, den sa jag. Kanske kan ta mitt bankomatkort och så. Och ta och blippa det. By the way. Jag har ingenting att komma med. Alltså gud. Jag är så trög. Och det kommer inte bli bättre under dagen heller. Jag ska prata med kuratorn. Jag vet inte hur länge. Under tiden jag får mina antikroppar. Så liksom. Och de här tabletterna som jag ska brusa sen. De blir man lite rödflammig av. Kroppen laddar upp att jag inte ska få en reaktion. Och så får jag reaktion på dem. Den är jättejobbig faktiskt. Första gången. Jag fick ju dem när jag var där. När de satte in den.
Men då var jag ju på plats och då var ju mamma där, så jag märkte ju inte av det på samma sätt. Men veckan efter när jag var där själv, jag var ju nervös, jag skulle lösa detta själv. Jag, alltså liksom, det är nytt. Alltså liksom. Och så satt jag och väntade in till, för jag var ju tidig som vanligt. Jag tar ju bussen. Och sen känner jag när jag sitter och väntar in tiden där att jag där var så varm, konstigt varm. Jag gick inte in och frågade. Men det var en reaktion till tabletterna. Och då pratade vi ändå liksom 3/4 jämte till när jag hade tagit dem. Och jag är ju lite så att jag vill inte få den här reaktionen på bussen. Så att jag inte tror att det händer något. Ja, det är... jag kan andas. Den hjälper. Jag ska sitta och titta lite på YouTube lite till. 5 minuter. Så ses vi efter sjukhuset helt enkelt. För jag, som sagt, jag har ingenting att komma med. Ingenting. Good morning.